Silvia, redo? Ja. Amanda, redo? Ja. Kör! Jag hann inte ens att ta i liksom. Grattis Amanda. Tack. Du har försvarat din plats på farmen. Silvia, din tid här är över. Att förlora emot Amanda kändes rätt så skit faktiskt. Ni kan komma och säga farväl till Silvia. Hon är lite svårt kaxig sådär, så att det tar i lite extra då att förlora mot någon som är sådär kaxig. Det var så förbannat jävla grymt, skönt, underbart, härligt att vinna T-kampen alltså. 100% roligt. Jag tror att vi kommer att vara better off när Sylvia inte är här. Det kommer nog vara lite mindre lögner, kanske.